Simon, seger med 4-1 mot Skövde, känns det? Ja, det är fantastiskt. Alltså, det är, ja, det är svårt att beskriva när man inte har vunnit på så länge. Att äntligen få det sån lättnad och glädje och bara jätteskönt, såklart. Vad är orsaken till att du vinner med 4-1 idag? Nej, men vi gör alla de grejerna som vi säger att vi ska göra. Vi försvarar vårat mål otroligt bra. Det som vi kanske har brustit i lite grann tidigare under året. Och alla deras fasta situationer, mycket inlägg, alltså det blir situationer. Men vi är där, jag tycker Degerlund kommer in och gör en monstermatch, liksom får bort mycket. Och vi alla hjälps åt och verkligen skydda vårt mål. Och sen såklart så gör vi också 4 mål, så det underlättar ju. Så att vi får väl det här 3-1 målet psykologiskt viktigt i en viktig alltså del i matchen. Liksom, när det väger lite 2-1 och de jobbar sig in, försöker liksom trycka fram, så att då gör vi det målet och får energi. Så att det är väl nyckeln idag. Men framförallt hårt jobb, stöd från läktaren, allt det som vi liksom har saknat lite grann. Örebro nästa helg. Tackar kring det. Ja, det är derby som man ser fram emot jättemycket. Jag hoppas att så många fans nu kan få lite mer energi av det här vinsten. Att alla runt omkring sluter upp kring VSK. Liksom. Att vi fansen tror på det vi gör och att vi fortsätter tro på det vi gör. För då kommer vi kunna straffa dem hårt. Tack så mycket. Tack.